Hej, hej allihopa, everybody! Här sitter jag, Maria Montazami, i ett juligt Los Angeles. Nu kan du beställa en julhälsning från mig på Memma. Hej, hej everybody allihopa! Och här sitter jag, Maria Montazami, i ett juligt Los Angeles. Och nu kan du beställa en julhälsning på mamma. Hej, hej everybody och jättevälkomna till Los Angeles. Här sitter jag och firar in Christmas. Och nu kan du beställa en julhälsning från mig på Memo. Du önskar, jag gör en hälsning och tillsammans så har vi det riktigt fint jul.